Under andra världskriget så hade Sverige en militär underrättelsetjänst som kallades för C-byrån. Och de satt här på Sibyllegatan 49 under ledning av major Carl Petersen. 1995 så fick Säpo uppdrag att kartlägga C-byråns historia. Och man kommer då i kontakt med en karaktär som kallades för kodnamn Onkel. En ung kvinna från Tyskland som kom till Sverige och under 2 år arbetade som spion för Sverige. Och hon var Sveriges troligen viktigaste spion under andra världskriget. Och hennes liv räddades i sista sekund. I januari 1942 kom en 24-årig tyska vid namn Erika Wendt till Stockholm. Hon började tjänstgöra med kontraspionage som sekreterare på Abwehr, tyska legationens underrättelseavdelning. Snart blev hon kontaktad av svenska C-byrån och blir på 2 år en av Sveriges genom tiderna kanske främsta spion. Erika Wendt hade varit stationerad i Oslo 1 år innan hon kom till Sverige. När de var hemma på kontoret i Berlin stötte hon ihop med en man som bröt på svenska. Själv hade hon lärt sig svenska i Greifswald och de samtalade tillsammans en stund. Senare blev hon omstationerad till Sverige och blev sekreterare till Hans Georg Wagner på Abwehr i Stockholm. Ja, det var här inne vid Stureplan och Bealsgatan som Erika Wendt stötte ihop med samma svenska man som hon hade nyligen träffat i Berlin. Den här mannen, det är ingen mindre än major Teddy Ternberg som var andre man på C-byrån. Och Teddys syfte är naturligtvis att kunna få en kontakt inne på Abwehr. Framförallt kunna ta reda på hur stor är risken för ett tyskt anfall mot Sverige. Och de bekantar sig och kommer allt närmare varandra. Och han vet att Erika Wendt är antinazist. Och han lyckas också övertyga henne om att bli spion för Sverige. Och under 2 år så arbetar hon som spion för Sverige. Hon avslöjar skiffer, namn, meddelanden och så vidare. Hon vet givetvis vilka risker hon tar. Att hon kommer bli dödad om det är så att hon blir avslöjad. Men hon vet nog inte hur viktig hon är för Sverige vid det här tillfället. Erikas första stora avslöjande kommer troligen under julen 1942 då hon är hemma hos Teddy Ternberg här på Centralvägen 14 på Lidingö. Och det är nu som hon avslöjar namnet på chefen för Gestapo i Sverige, alltså August Finke. Och det är nu som hon inser att hon har blivit spion. Och så här skriver hon i sin bok. Gestapo är farliga överallt, också i neutrala länder. De försöker spåra flyktingar, de spionerar, de drar sig inte för någonting, inte ens för mord. Jag tror att du vet någonting om Gestapo. Du gör inte bara oss svenskar en stor tjänst om du berättar. Vem är deras chef i Sverige? Han heter Finke. Han sitter på Hoslagagatan som biträdande handelsattaché. Fräulein Kistenmacher är hans högra hand och Hanna hans andra sekreterare. Nu har jag berättat. Det känns skönt. Men börjar inte ha dåligt samvete? Inte ska du ha dåligt samvete för att du bekämpar en regim som skadar och dödar så många människor. Och jag måste föra det här vidare till dem som har hand om den inre säkerheten. Bara ett par, 3 personer som måste få reda på det. Går du med på det? Hur skulle jag kunna säga nej nu när jag tagit det avgörande steget? Jag måste lita på Teddy. Genom att ge honom Finkes namn har jag blivit spion. Ja, det var här bakom det som idag är hotell Lydmar som var Erika Wendts huvudsakliga arbetsplats. På den tiden var nämligen det här huvudkontoret för tyska Abwehr i Stockholm. Svenskarna hade ganska tidigt i kriget lyckats knäcka koden till tyska Geheimschreiber, alltså den dechiffreringsmaskin som användes för att skicka hemliga meddelanden. Så Sverige hade ganska bra koll på vad Nazityskland hade för sig. Men 1943 så byter de kodnyckel. Och det är nu
som Erika Wendt gör sin andra stora insats för Sverige. Hon lyckas nämligen ordagrant memorera ett meddelande som går iväg. Och hon ger det till svenskarna. På så sätt så kunde vi jämföra det kodade meddelandet med meddelandet i klartext. Det är inte bevisat att det var tack vare bara henne vi lyckades knäcka koden. Men strax här efter så knäcker Viggo Heimschreiber en andra gång. 1944 så blir Erika Wendt sjuk i tuberkulos och hamnar på sjukhus. Till råga på allt så har Gestapo börjat fatta misstankar mot henne, och det är nu som Robert Paulsson på utlänningsnämnden också avslöjar henne för hennes chefer på Abwehr. Teddy Tannenberg, han vakar över henne och han förstår att nu är det dags för henne att få gå under jord. Han tar henne från sjukhuset upp till ett pensionat i Ångermanland och hon får en ny identitet. Hon blir Ellen Berg. Han räddar hennes liv i sista sekund. Och efter kriget, det är bara något år kvar på kriget, då får hon ett svenskt medborgarskap. Hon gifter sig och hon flyttar sedan tillbaka till Stockholm där hon gifter sig och lever ett tillbakadraget liv. Det är först 1993 som hon ger ut sina memoarer som heter också kodnamn Onkel. Och det är nu som den här historien kommer upp i dagen. Men det är först 5 år senare, 1998, som hon får ett förtjänsttecken för sina insatser för Sverige under kriget. En medalj, och på baksidan så står det en av oss. 2003 så avlider hon, och då är hon 86 år gammal, och historien om en svensk hjälte och Sveriges troligen viktigaste spion under andra världskriget tar slut.